Huvudmorgon den 30/6/79 ska jag resa till Sellamsi. Jag beställer resan i den 31/3 för säkerhets skull. Och resan kostade lite mer än 1 000 kronor. Jag tog också anslutningsbuss till Malmö och hotell i Malmö, och därifrån resan startar ner till Stettin och färja över till Tyskland, som jag sedan ska redogöra för. Det är ju en hel del som man ska plocka med sig, men förutom kläder, det gäller ju blesen, den rutiga blesen, så den ljusa jackan tog jag. Ett par byxor och 2 par kalsingar, 2 tröjor, 2 strumpor. Och kamera, bandspelare. Och lite med stuk och kam och sånt där. Jag tog också en påse karameller och en liten flaska saft med mig. Jag tog en Mariekex också. Jag har på kvällen eventuellt. Sen tog jag en tröja, lite tjockare, som gick upp i halsen om man åker på en förkylning. Jag tog regnkappa förstås, som det blir regn. Jag får ju också ha pengarna, så jag har 2 portmonnäer. En med svenska och en med tyska D-mark. Då jag tog 150 D-mark, 100 kronor i 10-marksedlar och en 50-sedel. Jag tog också den där axelväskan, den bruna, där jag har lite saker. Det är broschyrer, kamera. Och regnkappan är bra att ha tillgänglig då. Och så lite snask, eventuellt karameller, som man kan ta under resans gång. Jaha, klockan är 8:30 på kvällen. Och jag är framme i Malmö på hotellet. Klockan 2:15 så gick bussen från Heden. Och vi fick fattigrätt buss till slut. Det hade sina problem, men vi kom i den i alla fall. Åtskilliga grupper som skulle i samma buss till Malmö. Vi rastade i Hallandsåsens motell. Och jag tog en kaffe och en äggsmörgås där 9:15. Men det fick man ju tänka sig att det var befogat. Sen kom vi fram till Malmö då. Och vi fick ju då in i chaufförens anvisningar utav. Men jag kom utav på ett felaktigt hotell som heter, ja, jag kan inte säga vad det heter nu igen, teaterhotellet. Men det fanns inget rum till mig, utan jag fick ta en taxi till ett annat hotell. Och 12 kronor den summan ska jag få ut utav resebyrån sedan. Här så är det ett fint och modernt hotell. Vi har tv på rummet. Det var det som hördes nu. Jag har stängt av den för tillfället. Vi har radio som man kan knäppa på skrivbordet in till bädden. Och här är det alldeles tyst i omgivningen av vad jag hör. Imorgon ska vi upp tidigt. Vi ska träffas utanför här 6:15. Så det blir att starta i Ottan. Ja, så är det söndag kväll. Och vi gick upp tidigt, som sagt var. Och jag kom ner, men vår buss var förhindrad en hel timme.
Och jag gick ut och tittade omkring lite på trottoaren. Och gick upp på rummet sedan. När jag sen kom ner så hade våran buss gått. Och tagit med sig min kappsäck. Men den skulle återkomma om en stund. Det gjorde den också. Och hämtade upp mig och sen fortsatte vi till Trelleborg. Och där var det då tullformaliteter med passerna. Och där kom en tullare och tittade på oss in i bussen och jämförde med passet. Och det var mycket noggranna kontroller. Sen åkte vi färja då 4 timmar. Det var kaffe och skinksmörgås tog jag. 2 koppar förresten. Och sen kom vi då fram och det var mera kontroller. Och det var riktigt roligt slut med alla dessa kontrollerna tyckte vi. Vi var också på ett ställe mitt på ungefär och tog mera kaffe och bröd, men jag tog inget utan jag väntade utanför och sen fortsatte vi till Berlin. Och det har vi kommit dit nu. Och vi har kommit in på ett väldigt flott hotell som är alldeles nybyggt. Och detta är ännu mer vräkigt och lyxigt än det jag hade igår. Och som sagt, klockan har blivit 9:50. Vi har ätit middag. Det var någon slags kotlett. Och det var en svampsoppa före där. Och en slags små apelsiner, vad det kallas för, de där små till dessert då. Och det skulle skrivas lappar att vi har besökt här, och det var då personnummer och det var hemort och det var passnummer och allt sånt där på en särskild lapp. Och det är väldigt mycket med kontroller här i Berlin. Nu imorgon bitti ska vi upp klockan 6 igen och ha frukost 6:30. Ja, jag sov inte så överdrivet mycket den natten. Det vi nyss hörde, det var ett av tågen som passerade utanför mina fönster. Och det gick mellan 10 minuter mellan varje tåg. Så det var inget vidare. Men det slutade visst att bo vid 3:30, för då somnade jag i alla fall. Sen var det någon som vaknade strax före 7. Och sen skulle vi då ut och åka, var meningen. Det regnade och var dimmigt, så vi tog inte den turen utan vi tog en improvisation till Innsbruck. Och Innsbruck är ju en gammal vintersportort som ligger cirka 7 mil härifrån. Så vi åkte dit och tittade på lite sevärdheter. Kom tillbaka igen 6-tiden. Och vid 7-tiden så hade vi middag. Det var en kyckling idag. Så var det en slags chokladpudding efteråt. Sen skulle vi då också ha meningen en slags tyrolerafton ikväll. Men jag tror det får vara eftersom att jag har en del att sova. Jag skrev 2 vykort. Ett till Elsa och ett till Greta. Och ifrån Innsbruck då. Det var 4 skillings frimärke. Hoppas de kommer fram. Sen imorgon så vet jag inte vad det blir. Men
men jag tänkte gå ut och köpa lite igen i stan. Jag har ju en del österrikiska skillings som har bytt till mig. Och jag får ju inte göra några större extravaganser, men kanske blir någonting. Jaha. För att börja med fortsättningen från igår så gick det ovanligt bra att sova i natt faktiskt, trots dessa störningarna från järnvägen, men jag bekommer inte mycket. Det kanske var det att jag var lite behov av sömn, och så var det alltid bättre att sova andra natten. I alla fall är jag åt frukost i vanlig ordning. Det är ju en stor kopp kaffe och två rundstycke med en slags sylt och så en bit ost som man får till också då. Till detta. Och det är ju inte så värst mycket för all del. Sedan så var det tal om resan till Salzburg, och det hade jag inte tänkt åka direkt, men efter en tidigare lista så hade jag skrivit på den här resan, så jag följde faktiskt med den här Salzburg-resan i morse. Och vi åkte trots att det var duggregn här. Jag hade ju regnkappa som väl var. För att jag ville inte gärna bli våt om bläsen och sitta sedan i bussen. Det skulle ju bläsen bli alldeles skrynklig och bedrövlig. Vi körde vid 8:30 ungefär. Och Salzburg i alla fall två timmars körning. Och vi körde dit då på små vägar upp efter höjderna och branta stup. Men det gick bra faktiskt. Vi såg på domen, det är en stor kyrka där som var vida berömt. Och på torget där så tog jag kort över Mozarts födelsehus. Det var gult, 3-4 våningar. Och det var alltså rätt så gammalt det där huset. Sen var det då ett par andra saker som jag tog också. Det var inte så mycket idag faktiskt med fotografering, för det var inget väder som lockade. Vi fick sprida oss sedan där i Salzburg, och vi samlades vid nära två vid busshållplatsen, och sedan så gjorde vi en sväng in där Tyskland faktiskt, fick visa upp passen igen. Men sen åkte vi tillbaka till Selamsi och var hemma vid 4:15 ungefär. Nu har jag tagit en lur här, och jag laddade om kameran som jag hade med mig. Det var den andra rullen som var tagen. Jag ska byta den nu då och sätta in den tredje rullen. Så får jag se om det blir någonting imorgon. Jag hoppas det blir något solsken här någon gång så man kan få lite ljusare bilder.